Hejsan och välkomna till Anders chokladprovning, eller rättare sagt chokladprovning med Anders, avsnitt 137. Det är den 6 juni idag, det är den svenska nationaldagen. Det blev ingenting i måndags, jag hade alldeles för mycket att göra. Jag skulle egentligen gått på semester i fredags, men jag jobbade ju i måndags och igår så blev det alldeles för mycket att göra också. Så jag hann inte med. Så här sitter vi idag istället, på en röd dag, mitt på en vardag, en onsdag. Jag tänkte att jag skulle ta en svensk tradition, eftersom det är nationaldagen. Jag har mörk chokladtryffel överdragen med choklad ifrån Åre chokladfabrik. Och till den här chokladtryffeln hade jag tänkt att jag faktiskt tar någonting så traditionellt som en porter. Porten uppfanns i mitten på 1700-talet, kanske till och med början på 1700-talet i England. Men kom till Sverige redan 1817. Och varför kom porter till Sverige? Jo, därför att det var en öl som var lätt att göra och bryggerierna kunde lagra den. Så enkelt är det. Jag har här Nils Oskar rökporter. Ursäkta mig ett ögonblick. Ursäkta, jag var tvungen att gå ifrån nu. Han hosta och grejer så. Ja. För övrigt är jag frisk. Ja, det var bara, jag vet inte var det kom ifrån. Kan det vara allergiattack kanske? Nej. Ja. Mörk chokladtryffel från vår chokladfabrik. Överdragen med choklad. Vi tar och provar den först. Sen tar vi den med porter. Och porter är alltså en gammal svensk tradition. Den kommer inte från Sverige, men vi har haft det sedan 1817. Och till porter så åt man mörk choklad. Och detta pågick ända fram till slutet av andra världskriget egentligen, då vi översvämmades av en engelsk, anglosaxisk, amerikansk tradition om mjölkchoklad och ljusa, pissiga öler. Nu gör Sverige bra, bra pilsner, men för övrigt så att säga. Vi ska inte tro att allting är som det är just nu, utan det har saker och ting har varit förut. Nu ska jag inte bli för sur och grinig, konservativ sur, gammal gubbe som jag brukar kalla mig. Åre chokladfabrik. Jag har de senaste åren gjort massor med olika chokladpraliner och grejer, säljs i sådana här strutar. Också en gammal tradition, så här packade man in godis en gång i tiden. Idag köper vi då i plastlådor eller i stora papperspåsar med någon form av plastfönster på. Jag vet inte. Ja, ja. En vanlig fyrkantig, lite ojämn, mörkt brun chokladbit. Det ska alltså vara tryffel inuti. Tryffel, det innebär oftast att man har grädde, choklad och någon smaksättning plus lite smör som man har först smält och sen låtit stelna, och sen så kan man göra former av det. Man kan göra runda, man kan fylla pralinskal och så vidare med det. Och i det här fallet har man sen då hällt mörk choklad över som har fått stelna, så man får en pralinliknande sak. Vi tar och luktar på den här. Luktar mörk choklad. Mörk choklad med lite socker. Och vad luktar egentligen mörk choklad? Ja, alla kanske vet det, men vad luktar den för er? Fundera på det själva. Jag tycker att det luktar lite träfilspån. Alltså, som man har sandpapprat ett mörkt träslag, en mahognybit eller en... När man öppnar upp en gammal möbel. Och inuti lådan, trälådan, en riktig gammal trämöbel, inte en IKEA-möbel, så luktar det lite torrt, varmt trä. Lite dammigt så. Så luktar chokladen. Ja, vi tar och biter i den och ser vad den smakar. Själva chokladfyllningen är ungefär av samma färg. Svårt att urskilja vad som är skal och vad som är chokladfyllning. Smakar mörk choklad. Det smakar... Det är nästan så att det känns som det vore... Alltså... Visst, jag inte bara så kan jag säga att det var... De har finsprit i den. Jag tänkte säga att de har något punch eller någonting i den. Men det står faktiskt finsprit. Vad det nu är.
Grädde, smör, mjölkpulver, glukos. Jag tyckte det var lite spritigt i det. Det är så de har gjort, finsprit. Det är inte konjak och inte whisky och inte rom alltså, men de finspriter. För det ger en liten extra dusör av chokladsmaken och har den lilla lilla alkoholen att förhöja chokladen och fettet. Alltså egentligen sockret, fettet och chokladen. Det är inte så illa. Lite endimensionell i sin smak, men det är mörk choklad bara. Det är bara mörk choklad och så lite annan gegga för att få ihop det så att säga. Men... nej, njutbar. Jag ger den här 6 av 10 i betyg. Och så går vi till den gamla traditionen att dricka lite porter. Mitt på dagen är det. Hon är, klockan är bara 12:30. Det är nationaldagen. Jag har inte tänkt köra bil. Mest kända porten i Sverige är Carnegie porter. Den har ni säkert sett. Den finns både i lättvarianter och starkvarianter. Här känns det faktiskt att på något sätt har de rökt. Malten. Och så är det lite, lite kaffedoftande, lite rökdoftande, lite... ja, det är ju svart. Alltså, det luktar nästan svart, det här ölet. För mig så har det en tydlig kaffekaraktär med alltså, svart te, svart kaffe, lite torr karaktär av kanske väldigt, väldigt, väldigt mörk choklad. Och sen en sån här beska som ackompanjerar beskan i och bitterheten i choklad. Så är det bara. Och skillnaden på porter och stout är ingen egentligen. Egentligen är det samma typ av metod och ibland så heter det porter och stout. Så det är den svenska varianten av Guinness. Vi tar lite choklad, låter den smälta i munnen och sen så ser vi om den parar sig med vätskan vi tar in. Jag tror nog att den lilla finspriten i pralinen faktiskt hjälper till att göra ölen. Och gör hela upplevelsen rätt, alltså inte bara ölen, gör hela upplevelsen. Jo, med de här mörka chokladbitarna så passar den här rökporten alldeles utmärkt. Här kan man nog sitta hela eftermiddagen och ta en liten bit och sippa lite porter. Det blir, men det var en envis blomfluga. Det blir väldigt mycket kaffesmak faktiskt. Det är den dominerande smaken när det blandas ordentligt så här. Ja, det är okej för mig fast jag inte dricker kaffe. Man kan gilla smaken ändå på ett annat sätt. Det var allt för idag den 6 juni. Jag hoppas ni får en jättebra nationaldag och en fortsatt bra sommar. Nu kommer jag nog inte lägga upp några mer episoder på ett par veckor för jag förhoppningsvis så kommer jag åka på semester. Så det är lite svårt att ladda upp filmer när man är iväg någon annanstans. Så ha det så bra och så hörs vi lite längre fram. Hej då!